Den 8 mars 2005 tog dåvarande statsministern Göran Persson det första spadtaget för Malmös citytunnel. Och nu, 5,5 år senare, är bygget i stort sett klart. Under lördagsförmiddagen fick ett 50-tal journalister premiäråka tunneln i det skinande nya pågatåget Östen Warnerbring. Under jord flög de första passagerarna fram i 160 km i timmen. Citytunneln är 17 km järnväg som förbinder Malmö central med Öresundsbron och knyter ihop det skånska järnvägsnätet. Kommunikationslösningen ska göra järnvägen mer tillgänglig för en stor del av Malmö, men allmänheten får hålla sig till tåls ett tag till. Den 4 december invigs citytunneln av kung Carl den 16 Gustav.